God morgon älskling. Vad sägs som lite kall, vitaminberikad, gul, apelsinjuice? Förträfflig idé min kära. Men du, vad sägs om att väcka de små liven först va? Var är grejerna? Grejer? Vilka grejer? Ja, vilka grejer? Grejerna! Vad tillar du om? Var är BH'n? Ingenting. Kika efter va? Du som bra grejer.